Hej, hej! Linnea Samuelsson heter jag. Jag går tredje och sista året på International Baccalaureate, eller IB, i Jönköping på Per Brahe-gymnasiet. Och jag skulle vilja förklara varför mitt program är krävande. Och det är ju dömt att misslyckas. Att sitta och klaga över sin situation och berätta om hur mycket jobb det är i skolan och så vidare kommer ju bara få mig att framstå som en person som klagar mycket över sin situation och som inte tar tag i sina problem. Men jag ska ändå göra ett försök. Och detta på grund av att Universitets- och högskolerådet tidigare i höst la fram ett förslag om att ändra konverteringen av IB-betyg från IB-betyg till svenska betyg. Och därmed gör det svårare för IB-elever som mig och mina klasskompisar att komma in på svenska högskolor och universitet. Den nuvarande poängen som krävs från IB för att få 20 svenska poäng är 40. 40 IB-poäng motsvarar i dagsläget 20 svenska poäng. UHRs förslag gäller att ändra den här siffran till 45. För man tycker då att IB-elever kommer ha det lika svårt som svenska elever att komma in på universitet och högskolor i Sverige. Detta säger man eftersom det svenska systemet har gått ifrån MVG-TG-skalan till A-F-systemet. Och därmed har det blivit svårare att få högsta betyg i svenska systemet. Och då tycker man att det även borde bli svårare för IB-elever. Jag och mina klasskompisar och alla IB-elever i Sverige håller inte med om den här bilden. Utan tycker snarare att det svenska systemet har kommit ikapp IB-programmet vad gäller svårighetsgrad för att nå de högsta betygen. Jag har mycket att säga om UHRs förslag. Men jag ska ta fram två huvudpunkter i den här lilla videon. Det första är vad som krävs för att få en sjua, som är den högsta IB-poängen för en kurs, mot vad som krävs för att få ett A, som är den högsta poängen, det högsta betyget för att få högt betyg i en svensk kurs. Det första som man bör ta upp när man diskuterar sådana här jämförelser är att på de svenska programmen sträcker sig kurserna från en eller några månader till ett halvår i normalfallet. Och i slutet av den perioden så gör man ett kursprov som avgör betyget i den kursen. När man sen går ut gymnasiet så vägs de här betygen samman till ett sammanlagt betyg då som är max 22,5 om man har full meritpoäng. IB-kurserna sträcker sig över 2 år. Och man gör kursprov i slutet av år 3 då, som jag går i nu. Alltså jag kommer göra de här proven i vår. Och de här kurserna jag har läst sedan hösten 2015. Och mina kunskaper i de kurserna kommer då testas på exams i maj 2017. Jag måste alltså komma ihåg allt jag lärt mig under 2 års tid till mina slutprov. För att de sen avgör 80% av mitt slutliga gymnasiebetyg. Alltså det som kommer ta in mig på högskola och universitet senare. Jag behöver alltså hålla mina kunskaper uppe i 2 år. En svensk elev behöver hålla dem uppe i några månader till ett halvår som max. Därmed inte sagt att det är enkelt att få ett A i det svenska systemet. Men jag skulle påstå att det krävs djupare förståelse för ämnet för att få en sjua i IB-systemet än ett A i det svenska systemet, utan att på något sätt nedvärdera det svenska systemet och de svenska gymnasiala programmen. Det andra som krävs för att komma in, eller för att överhuvudtaget få ta studenten från IB-programmet, är att man har utfört något som kallas för CAS, som står för Creativity Activity Service. Det här är någonting som alla IB-elever måste göra, och det går ut på att man varje vecka, 3 timmar, ska göra sådana här CAS-aktiviteter då. Och utslaget över året så ska man göra en CAS, en creativity-timma, en activity-timma och en service-timma per vecka. Alltså, man ska göra en timme frivilligarbete, en timme fysisk aktivitet och en timme kreativ aktivitet. Och sen redovisa det här skriftligt och genom andra demonstrationer till skolan. Och det här får man då inte betyg i, utan det krävs som en absolut grundförutsättning för att du ska få gå ut i IB-programmet. Det finns inget motsvarande det här i de svenska programmen, utan man gör sina kurser, man gör sina prov, sina inlämningsuppgifter. Men det är ingenting som går ut över ens fritidsaktiviteter, förutom att man självklart måste lägga tid på att studera. Så är det ingenting som kräver att du gör vissa fritidsaktiviteter utöver just plugget då, för att ta det vidare och få bra betyg i skolan.
Allt det här vet UHR om, alltså Universitets- och högskolerådet, men det tycks inte ha påverkat deras ståndpunkt. Ulf Melin, som är chef för UHR, påpekar i sin senaste artikel att de inte verkar ha planer på att ändra sina tankar kring det här, utan det kommer beslutas den 28 november, förlåt. Utan det kommer beslutas den 28 november om det här förslaget kommer gå igenom. Och i nuläget ser vi inga tecken på att det inte kommer gå igenom, utan de verkar ganska säkra på sin sak. Så det för mig in på min andra ståndpunkt. Att snälla UHR, om ni ska genomföra det här förslaget, så snälla, få det att gälla från och med sig om 4 år. När ingen som nu går på IB-programmet kommer att påverkas. Jag och mina klasskompisar och de som är 1 och 2 år yngre än mig valde IB under premissen att det skulle vara 40 som motsvarade 20, inte 45. Vi har planerat våra studier antingen i Sverige eller utomlands, just beroende på premisserna som vi gick med på när vi valde IB-programmet när vi gick i nian. Det skulle aldrig hända i ett svenskt program eller i den svenska gymnasieskolan att man tänkte att nej men hörni, nu tar vi och ändrar betygskriterierna för er som tar studenten i vår. När man för några år sedan ändrade i det svenska systemet och gick från MVG-skalan till ATF-skalan så lät man 96-erna gå kvar med MVG-systemet. De fick gå ut gymnasiet och fortfarande bli bedömda med MVG-skalan. Och jag ser ingen anledning till varför samma princip inte skulle kunna appliceras till en eventuell ändring i hur IB-programmets betyg konverteras till de svenska betygen. Alla ni som går sista året på gymnasiet i de svenska gymnasieprogrammen skulle antagligen inte acceptera att kraven för era betyg skulle höjas i november året innan er student och därmed påverka vilka program ni kommer in på universitet och högskola. Det är alltså det här som håller på att hända med IB-elever. Och jag skulle bara vilja slutligen uppmana alla IB-elever men också alla lärare, föräldrar, kompisar som inte går IB-programmet att hjälpa till med den här frågan. Stötta och göra vad ni kan för att säkra IB-programmet, för säkra människorna som går IB just nu och säkra IB-programmets överlevnad. För att säga sanningen så tror jag inte att IB-programmet kommer överleva en sån här förändring, för ingen niondeklassare kommer tycka att det är rimligt att välja ett gymnasieprogram som kräver absolut maxpoäng från IB-programmet för att man ska kunna nå 20 poäng i det svenska systemet som krävs för att komma in på många utbildningar såsom jurist och ekonom och så vidare. Så en uppmaning till alla direkt involverade eller inte att ta ställning och agera innan beslut fattas måndagen den 28 november.